I Västerås stad tar vi hjälp av digital teknik för att göra vårt arbete med människor enklare, säkrare och trevligare. Ett exempel på den tekniken är att vi nu inför ett mobilt arbetssätt för många av oss som arbetar inom vård och omsorg. Det betyder att vi alltid har digitala verktyg med oss så att vi enkelt kan hämta, visa och uppdatera all information direkt där vi är. Vi flyttar helt enkelt med oss kontoret ut till kunderna och patienterna. För dem betyder det mobila arbetssättet en bättre möjlighet att vara delaktig i planeringen av den egna vården och omsorgen. Vi ser också att det leder till högre kvalitet i dokumentationen och ökad patientsäkerhet. Det här är Karin som arbetar som sjuksköterska. Det nya med det mobila arbetssättet är att Karin nu har med sig all patientinformation via sin dator. Tillsammans går hon och patienten Ulla till exempel genom vårdplanen. På samma sätt arbetar undersköterskorna direkt på plats när de uppdaterar Ullas genomförandeplan. Ulla kan vara med i diskussionen, se hur planerna skrivs och ha möjlighet att påverka hur hennes vård och omsorg ska vara. När de är klara så är också dokumentationsarbetet klart. För fysioterapeuten Johanna är den stora skillnaden att hon nu har alla träningsprogram och demonstrationsfilmer med sig i handen. Johanna ordinerar en träning och använder webben för att visa hur träningen fungerar och förklara vad den går ut på. Ofta känns träningen både roligare och enklare om det finns ett bra stöd av ljud och film. När de är klara så dokumenterar Johanna träningen på plats hos Ulla och dokumentationen finns då genast tillgänglig för alla kollegor i teamet. En av kollegorna är Sofie. Hon är arbetsterapeut och för henne blir datorn bland annat ett sätt att kunna visa alla de hjälpmedel som finns att beställa. Tillsammans med Ulla går hon igenom de hjälpmedel som hon tror kan passa bra och visar också på skärmen hur de fungerar. Sofie beställer hjälpmedlen på plats hos Ulla som känner att hon är delaktig i processen på ett helt annat sätt än tidigare. Skillnaden med det mobila arbetssättet är speciellt tydligt när det gäller oss som arbetar med hemsjukvård eller ansvarar för flera särskilda boenden under samma arbetspass. Med det mobila arbetssättet har Karin alltid aktuell dokumentation om patienten med sig och kan svara på frågor både från patienter och personal. Och behöver hon annan information så finns den alltid tillgänglig. Karin dokumenterar klart på plats och behöver inte ta sig tillbaka till kontoret mellan patientbesöken. Det mobila arbetssättet betyder också att våra teammöten blir annorlunda än tidigare. Tidigare har allt skrivits ner på papper eller hållits i minnet för att sedan efteråt dokumenteras på dator och skickas runt. Nu arbetar alla på plats med kvalitetsregister, vårdplan och genomförandeplan och dokumenterar direkt i sina datorsystem. Alla får enkelt överblick på slutresultatet och det är lättare att kontrollera med varandra så att allt blir rätt. Och inte minst, när teammötet är klart så är också dokumentationen klar. Så, vad är det viktigaste nu? Det viktigaste är att vi börjar testa det nya mobila arbetssättet där all dokumentation hänger med oss på jobbet. Men för att det ska fungera måste vi alla dels få utbildning och dels få information och stöd från alla chefer. Tillsammans kan vi göra något helt nytt. Det är den processen som pågår nu inom Västerås stad. 2018 ska vi vara utbildade, utrustade och igång. Mobilt arbetssätt, en del av vår välfärdsteknologi.